uppdrag. Tror du kan skrämma mig? Så kom igen, visa vad du kan. Mysterien avslöjas, monsterna mångdubblas och hemligheterna håller på att bli... Stopp! Alltså slå varon 10 spänn att inget händer. Uppgrävda. Helt ny avsnitt av Gravity Falls i mystisk oktober. Måndag till fredag klockan 16:15 på eftermiddagen. Med repriser på fredagar klockan 7 på kvällen på Disney XD. Dags för vår talangfulla tecknare Kirby att ta med oss ut på helgalna äventyr. Här är Kirby Buckets. Ultimate Cars presenteras av BR Leksaker. Det här är Kirby Bucket som pratar till er från rum 114. Ah! Hörru, jag försöker prata med från tidiga generationer här. Barbarer, fattar ni vad jag menar?